morgon på er allesammans och varmt välkomna till kökets middag. Idag ska vi göra en riktigt smarrig laxrätt, tänkte jag. Och vi bygger på hela receptet på en grej, nämligen det här med att spara tid i vardagen. Vi älskar ju det. Så att jag tycker att ni ska ta och koka rejält med potatis nästa gång ni kokar potatis. Dubbelsats så att det räcker till två middagar. Så jag har kokt potatis som jag ska liksom klämma sönder. Jag blandar upp lite kikärtor, purjolök, lite vitlök, olivolja. Och så låter det få lite färg. Sen ska vi på med en lax med en härlig god topping som går in i ugnen. En sån här härlig allt-i-ett-rätt som vi ju bara älskar. Vi sätter igång med lite potatis. Anledningen till att jag klämmer upp potatisen så här, det är lite som när man gör en bakad potatis som blir lite fluffigare. Inte så kompakt. Och sen också, när man grillerar eller steker en slät potatis, då är det egentligen bara en yta som den kan få stekyta på. Men när man gör så här så är det liksom lite toppar och dalar och det är fler ytor som kan få den här härliga stekytan när man sen sätter in det i ugnen. Baljväxter är något som är supernyttigt att käka och det är också ett bra sätt om man vill dra ner på proteinet. Så att det här är faktiskt något jag gör hemma väldigt, väldigt ofta. Dels om man vill dryga ut en rätt, om du har två portioner tomatsås och du vill att den ska räcka till fyra pass. I med lite baljväxter, det kan vara gula ärtor, svenska gula ärtor som du har förkokat. Det kan vara kikärtor som i det här fallet, eller någon baljväxt som man gillar. Det är ett monsterbra tips. Nu blandar jag ihop alla de här grejerna till en liten kräm som ska ligga som topping på laxen när den går in i ugnen. Och just den här fetaosten tillsammans med lax tycker jag är en sån här fantastisk kombination. Man får den goda syrliga sältan, lite feta smaken som passar perfekt till den feta laxen. Så ska vi bara ta och salta och peppra på laxen direkt så man vet att liksom fisken blir jämnt kryddad. På med det här och så in med det i ugnen sen. Nu då. Och sen ska det bara gå in i ugnen i ungefär 20-25 minuter eller tills laxen är färdig. Och det här, mina vänner, är verkligen perfekt mat att laga om du ser till att ha lite prepp hemma, lite mise en place. Lite kokt potatis, kikärtor, perfekt att ha skafferiet, laga sig hur länge som helst. Nu använder jag färsk lax, men du kan ta fryst lax och bara ta fram den dagen innan. Har du inte purjolök, ta gulök. Ni förstår vad jag menar. Nu går det här in i ugnen. Kolla in! Det här är vad jag kallar laxlåda, hörni. Jag slängde på lite gröna ärtor på slutet. Det gav ungefär 5 minuter som han blir varmare så man får lite extra klorofyll och lite härligt göttighet i den här rätten. Receptet hittar ni på köket.se och imorgon, mina vänner, då är Jenny Valdén här och lagar lite asiatiskt. Missa inte det! Ha det gott, hörni! Hej då!